Pontus, du är ju så het här. De kastar sig över det. Ja, de vill fråga frågor. Vad vill de fråga? Jag vet inte, jag pratar inte med ryssarna. Gör du inte? Nej, men det blir svårt, jag orkar inte prata engelska nu så här på morgonkvisten. Kan du inte eller kan de? Nej, både och då. Men hur är ditt förhållande till rysk media? Nej, jag brukar inte prata med dem här med Ryssland heller. Men det är svårt alltså för... Ja, det är svårt ibland. Jag väljer att inte göra det. Du är rysk media lite som Lund och Zlatan alltså? Nej, inte riktigt så. Alltså, absolut inte. Det är bara det att hemma kan vi välja lite om vi vill göra media eller inte. Tyvärr så kan vi inte göra det här i landslaget. Mm. Vad tror du att vi kan förvänta oss när det väl är dags att matcha på den här arenan? De kommer köra, de vill vinna matchen så de kommer komma och det blir givetvis vi med, men de kommer nog att på grund av att de är hemmaplan så kommer de nog komma hårt åt oss i början, så det gäller att stå emot det och försöka utnyttja att de anfaller med sjukt mycket folk. Jag snackade med Pierre Bäckson när han sa att det är bra att ha sådana som Wernbloom och Granqvist som har ändå varit med i det här ett tag och så och hålla handen och fråga lite, vad kan du bidra med tror du just på den fronten? Nej, det är väl mer spelare som vi kan rätt så bra tycker jag. Och även då kanske hur de spelar, det vet vi, har vi inte en aning om. Är det speciellt att spela den här typen av matcher på den här typen av arena med en rysk publik? Jag vet inte, vi får se imorgon. Vanligtvis möter man ju Spartak här och ja. Då är det ju derby och då är det ju alltid fullt ös. Ja. Jag vet inte riktigt hur det är på landslagsmatcherna, men det är klart att det är lite speciellt. Framförallt är det ju viktigt att vi vinner matchen så att man slipper få gliringarna när man kommer hem. Pontus, med tanke på hur läget är, många tror att du ska spela och Kim är avstängd och den här typen av match. Hur viktig är den här matchen för dig personligen? Spela, jag ser klart att det är viktigt. Jag vet inte om det är viktigare än någon annan egentligen, men det är klart att det blir lite extra när man i sådana fall möter lagkamrater och tränare och allt sånt där. Framförallt jävligt viktigt att vinna. Och ganska liksom nära att EM-slutspel nästa år får vi ju inte glömma någonstans. Nej, precis. Och det är ju det som är målet liksom att kanske vinna här och vinna hemma mot Österrike, då ser det väldigt bra ut. Spazibba.